Grön till höger 5 minus, vänster 5 minus 100. Höger 5 till vänster 4 plus, halvlång och ny för något, 80. Höger 4 till höger 5 till vänster 6. Till höger 5 och vänster 6. Krön ner, varning 80. Vänster 2 plus. Öppnar och nyper 4. Till varning höger 2 över krön. Vänster 4 minus till höger 3 minus. Lång och öppnar. Vänster 4 plus. Lång och nyper något. Till höger 4 plus 80. Höger 3. Till vänster 5 över krön. Halvlång nyper 3. Höger 4 plus. Upp till vänster 3 minus över krön. Över krön 60. Sen höger 2. Till vänster 4 minus. Vänster 6 över krön. Till höger 4. Till vänster 5 Kings 100. Höger 4 minus. Till vänster 5 varning 50. Hånor vänster. Vänster 5 till höger 5. Till vänster 6 över krön. 60. Höger 4. Till vänster 5. Vänster 5 varning. Höger 2 minus. Pass upp här. Ner över krön. Vänster 4 plus över krön där borta. Till höger 5. Varning 40. Krön omgående. Kort vänster 2 minus på halar. Trångt. Till höger 4 och vänster 4 minus över bro. Till höger 5 och vänster 4 över krön. Till vänster 3. Och höger 4 plus. Till vänster 4 plus nyper något över krön. Höger 4 till höger 4 över krön 80. Vänster 6 i krön. 50 till vänster 5 minus öppnar och nyper. Höger 5, krön höger 5, 50 och höger 3 minus över krön. Till vänster 3, höger 3 minus. Och vänster 2 plus över krön. Till höger 4 minus över krön öppnar. Vänster 4 minus. Vänster 5 till lyft i höger 5 som nyper. Till vänster 3 plus. Smalt till höger 3 minus. Vänster 3, höger 3. Vänster 2 plus till höger 2. Vänster 4 plus över krön. Till varning höger 3 minus. Vänster 5 till vänster 2 minus. Höger 6. Till vänster 5. Höger 6 upp till 60 och uppen höger 1. Vänster 5 nyper 4 minus. Till höger 5 60. Höger 2 minus halvlång över krön. 80. Höger 2 plus. Till vänster 4 öppnar och nyper minus över krön. Halvlång. Till höger 5 över krön. Och vänster 5 250. Krön 300. Höger 5 minus lång 250. 5 minus? Ja. Varning vänster 6 till H0 höger plus. Vänster 6 till H0 höger plus. 150. Vänster 5 minus öppnar och nyper 60. Höger 3 plus. Till vänster 5 minus. Till höger 3 plus. Krön i höger 5. Till vänster.
vänster 5, Kings 80. Vänster 4 plus öppnar över krön. Till höger 4 som öppnar. Vänster 5, höger 5. Till vänster 5 över lyft 60. Och lyft till höger 6, 80. Ja, höger 4 plus. Höger 4 plus. Till vänster 5, nyper 4 minus. Till vänster 4 över krön. Höger 5 över krön. Till vänster 3, nyper. Till höger 4, halvlång. Nyper efter lada. Till vänster 4 minus. Och höger 4 plus. 100. Vänster 5 varningsbrett till höger 4. Och vänster 5 halvlång. Till vänster 5 över krön. Varning nyper 2 minus över nästa krön. Höger vänster? Ja, nyper 2. Till krön och öppen höger 1. Öppen höger 1. Den är krön omgående höger 2. Till höger 3. Till vänster 3 minus. Höger 4 till vänster 2. I höger 5. Och vänster 2 minus. Till höger 6 över lyft. Till vänster 5. Höger 4. Och vänster 2 minus. Här. Ja, höger 2 minus. Nyper omgående vänster 2 minus över krön. Till höger 2 plus. Vänster 4, nyper 2 minus över krön. I höger 5 som nyper. Till vänster 5, nyper 4 minus. Höger 4, vänster 5, nyper över lyft. Pass upp, öppen, vänster, öppen höger 1. Kom här. Trångt upp, vänster 2 över krön. Krön höger 2 plus. Till vänster 4 över krön. Öppnar 150. Vänster 6, 100. Höger 6, 60. Ja. Höger 6 över krön. Vänster 4, höger 4 minus över krön. Till vänster 4 över krön. Höger 5 till vänster 3 minus. Öppnar till höger 4 plus. Och vänster 5 minus. Höger 5 krön, vänster 3 plus. 120. Höger 3 plus till höger 4 minus. 60. Vänster 5 minus till höger 5 minus över krön. Nyper till vänster 2 minus. Till vänster 5 minus över krön. Höger 5, 80. Höger 5 minus över lyft till vänster 4 som öppnar. Höger 4 till vänster 3 plus över krön. Till höger 4 plus halvlång över krön. Över mål till höger 4 över lyft. Höger 4 över lyft. Där var det, attack. Ja, men lite vingligt. Växla ner där i början eller på mitten. Vart liksom...